Trots det utstrålade mannen en märklig skönhet, mer baserad på styrka och makt än klassiska drag. När hon kom närmare insåg hon att han också luktade som en björn. Åh, seta, seta! Sergej knäppte med fingrarna och en yngre förmåga, sannolikt också ryss, skyndade fram för att ta hennes väskor. Strandtomten, stor till och med för att vara i Puerto Banús, hade haft en fantastisk utsikt om det inte varit för de höga murarna. Men hon ville minnas att man inifrån huset obehindrat kunde blicka ut över Medelhavet. Ah, vilken överraskning att se dig här, sa Sergej och pussade henne på vardera kinden. När han kom nära henne med ansiktet utlöste hans andedräkt festminnen från 90-talet, techno på maxvolym och en full konstnär som kräktes i sitt eget glas och kort därpå drack upp sin egen alkoholblandade spia. Hennes tunna gestalt försvann in i hans kram. Sergej ledde in henne och innan hon visste ordet av satt hon i en lyxig vit lädersoffa som löpte längs två väggar och med all säkerhet var specialbeställd för att passa in i rummet. En bit bort fortsatte vardagsrummet, två trappsteg ner, med ett stort matsalsbord framför de stora panoramafönstren. På bordet stod fyra små koppar redan uppdukade. Zeta tittade undrande på bägarna, ingen av dem var avsedda för kaffe. Den ena sorten var låg och vid, den andra hög och smal. Och sen såg Zeta att mitt på bordet stod en liten tekanna av glas med torkade teblad i.